Rullespartling er blevet aktuel igen takket være stigende krav til fuldspartling af gipsplader. Gipsplader, puds og beton skal nu være glatte, og det er maleren, som klarer det ved hjælp af spartling. Og nu er der omsider kommet en spartelmasse, som er specielt udviklet til formålet. Den hedder Nordsjø Rullespartel og opfylder den professionelle malers høje krav. På større projekter er sprøjtespartling den mest effektive metode. Men på mindre opgaver er rullespartling et effektivt alternativ. Påfør 2 lag Nordsjø Rullespartel, træk efter med en bredspartel og afslut med at slibe. Uanset om underlaget er en betonvæg, gipsplade eller en pudset flade, så bliver resultatet den glatte overflade, som forbrugerne efterspørger. Sak samma där som mycket annat vi sysslar med idag, det är mycket tidsvinst och också ett rationellt sätt att påföra spackel på väggarna. Ja, du kan ju med rullspackel så kan du faktiskt också, om du vill ha en strukturerad yta, så kan du skapa en struktur med hjälp av spacklet. Och det avgör egentligen vilken typ av rulle du använder. Så har du slätspacklat en vägg, rullat och slätspacklat den väggen, och du sen målar med grundplus som är vår första rekommendation till grunda väggarna med. Och sedan du målar med en traditionell Innova extra matt eller någon Binderplast 7 eller Innova silkematt, vilken väggprodukt som helst, så får du ett kanonresultat på 2 strykningar. Eftersom rullspacklet har den egenskapen att det inte är någon luft i den, så får du inga porer, du får inga konstiga ytor som ser tråkiga ut när du väl har spacklat och slipat och färdigt.